Hallå, hallå! Nu var det länge sedan vi körde en YouTube. Så idag har vi Greta i salongen som är en Jack Russell. Och innan vi börjar så ser hon ut så här. And one day your love came down to me. And it turned around what I believe. Now all that I know. Vad jag alltid gör när jag börjar är att jag kammar igenom pälsen med en vanlig stålkam. Och sen så sätter jag på mig fingertutet på fingertopparna så att jag får bättre grepp i pälsen.